väska, gått sönder och får så himla torra läppar här ute. Det var en myra, det är ingen fara. Jag svettas och fryser samtidigt. Jag vet inte ens hur det är möjligt. Sara, en snobbig, lättkränkt naturhatare. Läs du ryktena? Jag är inte rädd. Jag är högst ointresserad. Så hon kom på en idé. Men nu tar jag det här extremt personligt. Det ska hängas i skogen och jag tänker inte gå in med några pengar. Det ska överlevas med 0 budget. Läs inte mer nu, du blir bara arg. Nej, men jag ringer scouterna. Jag vet inte hur man gör det här. Gör vad då? Nu gör vi det här. Okej, nu ska jag få träffa en scout som jag hittade på nätet. Man ska aldrig träffa någon som man hittat på nätet, men nu hittar vi det. Ska du ha med allt det där? Ja, vadå? Vi ska sova här. Man vet inte vad man kommer få för väder. Så vi tar det. Okej. Alltså, jag strugglar verkligen. Okej. Gud. Var är han då? Det vet vi inte. Här är han. Hej! Välkommen till mitt andra hem. Naturen, skapelsen, Mother Nature. Kallat vad du vill. Ja, jag har fått höra då en sån skogsnörd. Menar du scout? Typ? Ja, men skitsamma. Men jag tänker att du får lära mig allt jag behöver kunna för att vara här i skogen på låg budget. Men någonting som du måste veta innan vi gör det här är att jag har nolltolerans. Mot vad? Allt. Jag vill inte böja mig, jag vill inte klättra. Jag vill inte. Okej. Ja. Alltså, jag vet inte riktigt vad det är jag har signat upp här. Jag och Sara verkar ha lite olika bild på vad det är vi ska göra här idag. Jag tänker att det finns säkert ett sätt att vara ute i naturen utan att vara ute i naturen. Så att utan kontakt med insekter, utan kontakt med damm, lera, lövdjur. Det blir bra. Nu smsar hon mig precis här och ett schema och så står det 15:30 nap time. Vi hittar nog ett sätt att kommunicera på och göra det bästa av dagen. Tanken är nu så är att vi ska hitta ett ställe att sätta upp ett skydd på. Ja, jag har faktiskt, jag läste på lite grann och jag hittade en YouTube-tutorial där de fixar skydd med såna här. Så att jag tänker att vi får ta massor av det där och skapar motsvarigheten av en madrass typ. En madrass? Ja, exakt. Så att jag vill inte att det ska kännas som att jag ligger på marken när jag ligger på marken. Om det inte är en nödsituation så får vi inte ta granis och sånt. Ja, fast det är ju lite nödsituation för att det är hög terrornivå och det är grejer på gång. Så att, fast varken du eller jag är i en nödsituation. Nej, men det är lite subjektivt det där. Hur som helst. Men alltså, nu är du lite dramatisk för att vi kommer inte döda träd om vi tar lite av det där. Nej, men vi får inte ta levande växter och sånt utan markägarens tillåtelse. Vadå ägare? All mark i Sverige ägs av någon. Det kan vara staten, ett företag eller privatpersoner. Men det fina är att tack vare allemansrätten så får vi vara på all mark så länge vi sköter oss. Och det gör man genom inte störa och inte förstöra. Och om vi dödar levande träd så förstör vi. Så det får vi inte göra. Så Sara, nu ska vi spänna upp tarpen här då, så att vi får ett skydd. Och det här är egentligen bara liksom ett tunt tälttyg, men alltså man kan köpa en presenning, liksom, det är bara plastväv så. Och det kan du köpa för typ 59 spänn i lagom storlek.
Så då knyter man i rep så här i änden och så hittar man 2 träd och spänner upp det emellan så här. Snurrar man några varv här. Stoppar in den. Så. Då låser den där. Och så kan vi spänna snöret här nu. Så hela liksom inramningen bjuder ju bara in till glädje, lugn, välbehag, en känsla av inre frid. Alltihop. Eller hur? Visst håller du med? Eller? Kolla, nu ska du få ett coolt trick. Kolla nu. Det här kan alla scouter som har ett sånt här liggunderlag. Är du med? Ja, okej. Men då, oj. Coolt! Men då sprayar vi jättemycket Ja, det här. behöver du inte. Nej, det behöver jag. Nej, ja. Visst. Vi sprayar jättemycket. Ja, men den är för lite. Det här går absolut inte. Jag börjar faktiskt bli lite orolig för honom. Hur har han det hemma egentligen om han nu tror att det går att sova så här? Nej. Nej, det där känns inte bra. Jo. Nej. Nej. Det känns inte bra. Gör inte Alltså det. någonting du har ju något i din väska så du kan ha som kudde. Det verkar inte som att han har någon aning hur man lever ett gott liv. Så nu bestämmer vi att jag inte tar min nap. Helt enkelt. Vad ska ni göra då? Så, Sara. Det är ved nu då. Så du kan ju ta... Ja. Ta den. Det är bra. Ta den. Ta en till. Här fanns det bra. Och så här. Alltså det vi vill ha nu är att vi vill ha torr ved. Och då kan man så här knäcka lite så. Och så hör man om det... Okej. Det var torrt och bra. Det hörde man ju. Grymt. Så de här tar vi. Ja, men varför behöver vi ta... Alltså, kan inte vi bara tända eld här? Så att vi slipper gå fram och tillbaka. Var? Vi kan tända eld här, tänker jag. Ja, fast Det är nej. För vi behöver ha en eldstad som skyddar marken. Och sen kan vi inte elda rakt under grenar. För vi vill ju inte att hela grenarna ska fatta eld. Men är inte det vi vill, att de ska fatta eld? Man får elda i skogen och det vill vi göra. Men inte hur som helst. Vi vill inte bränna sönder klipper. Så vi eldar inte på dem. Och vi vill heller inte bränna ner grenar som hänger ner. Så vi eldar inte där. Eller rakt på marken, för då kan rötter börja brinna. Ja, och heller inte om det är brandförbud. Det har länsstyrelser och kommuner koll på. Så kolla in dem. Men nu vill vi ha eld. Men vi vill inte bränna ner hela skogen. Ska du inte hjälpa honom? Nej, men jag tittar. Jag lär mig genom att titta. För att skydda marken så ska man ha en eldstad när man eldar. Sen så eld brinner ju från det lilla till det stora. Men jag brukar lägga på lite större i botten först, för eld brinner också både uppåt och neråt. Så nu ska vi tända elden här. Och då har jag med mig lite torr näver. För det brinner jättebra. Och så tänder vi i nävret. Kolla nu, Sara. Nu har vi ju eld. Skitgött. Ja, jag fattar. Ja, underbart ju. Sara, det är ju lite som att hon inte gör något och typ bara vill härifrån. Hon har också druckit sjukt mycket vatten och det är ju bra. Men nu är hon ju kissnödig och vill typ inte inse det. Nej, men vet du vad? Jag kan inte längre. Jag måste kissa. Så vi får ta en paus och ta oss till närmaste toa. Jag måste. Men har du pengar? För att, vi är i skogen, vi behöver inga pengar. Alltså du går bakom kullen där och så gör du ett hål med hälen. Nej. Så kissar du där, lägger toapappret och så gräver du ner det igen. Nej, det där går inte. Det måste vara jätteprivat för mig att kissa. Så att jag tänker att jag får helt enkelt... Ja, det där känns privat. Det där är privat. Ja, det är jätteprivat för det är ens tomt. Så där kan du inte gå och kissa. Okej, hur ska vi göra det här då? Så här, eller? Vad gör du? Ska du kacka på min tomt?
Vadå din tomt? Det är ju skogen. Ja, men du får kissa och bajsa utom synhåll. Du får göra det längre in i skogen. Inte i synhåll vid huset. Och så får du gärna gräva ner. Täcka över bajset. Det är bra? Jag vill inte prata om det. Nej. Hur känner jag efter dagen? Jag känner att jag behöver duscha. Jag behöver SPF. Jag behöver min deo. Jag svettas och fryser samtidigt och jag vet inte hur det ens är möjligt. Jag saknar civilisationen jättemycket faktiskt. Men nu har jag visat att jag klarar det här. Jag klarar av att vara ute i skogen. Men känner du dig redo? Jag har förberett lite olika märken här som man får när man har visat att man klarar av vissa delar av att vara ute i naturen och har gjort det. Ja, men det kan jag ha. Så jag tänkte att du skulle få tända. Eld var det ju jag som gjorde. Men jag hjälpte lite grann. Och skötte elden var det också jag som gjorde. Sätta upp tält var det jag som gjorde. Och laga mat jag hjälpte var det jag som gjorde. Men kolla här. Du har visat att du klarar av att vara på äventyr. Ja. Då säger vi så här. Var redo? Ja, jätteredo. Men nu är det duschdags. Så att jag tänker att jag går. Vi ses. Gött. Hon är framförallt jätteredo att åka hem. Och det är jag med. Hej då!